Hej allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Idag så tänkte jag öppna några nya Shopkins. Och det var väldigt länge sedan jag gjorde en sån här video. Eller ja, ni så, om ni har sett min förra video så öppnade jag Shopkins Cutie Cars. Eller ja, en Shopkins Cutie Car. Och nu så ska jag faktiskt också öppna några Shopkins. Eftersom det var så himla länge sedan jag gjorde en video och öppnade Shopkins. Det var så länge sedan jag öppnade eller köpte Shopkins överhuvudtaget. Jag vet inte hur det kommer sig, men... ja, i alla fall. Det här är alltså nya. Jag har aldrig öppnat dem förut. Alltså den nya säsongen. Jag vet inte vilken säsong det är. Men de ser jätteroliga ut. Så jag är jättetaggad på att öppna dem här. Som ser verkligen så roliga ut. Det är så här mat och drinkar. Och ja, alltså massa saker. Så här förpackningar också. De typ är i. Jag vet inte. Jag tycker den verkar jätterolig. Så att. Speciellt den här jättegullig med toarulle. Ser ni? Eller vad är det? Toarulle. Den är så här. Vad heter det? Toalettborste. Den ser jätterolig ut. Och sen är det två stycken. Två blindbags också. Eller Shopkins blindbags. Vi håller på att säga Petra. Jag brukar aldrig säga fel på dem. Men Shopkins blindbags. Jag vet att det är vissa som brukar säga fel. Och här är lite till av dem. Gud vad gulliga de är alltså. Kolla vad söta. Alltså de är så gulliga. Så ja, jag tar att öppna dem här nu. Och jag har aldrig öppnat dem förut. Så att det ska verkligen vara jätteroligt att få öppna dem. Och det var jättelänge sedan jag öppnade Shopkins. Alltså jag vet inte ens när det var sist. Det måste ha varit så länge sedan. Ni tror säkert att jag inte ens tycker om Shopkins längre. Men det är bara att jag inte... typ varit i affärer så ofta. Så att det har blivit så speciellt på de här senaste sidorna, ni vet. Men ja, nu tänkte jag öppna dem. Som ni kanske märker så testar jag en annan vinkel. Och ja, jag har alltid haft så svårt med att veta var jag ska stå när jag typ öppnar en Shopkins. Men hittills, än så länge, så verkar gå bra. Men tänkte jag säga... jag vet inte riktigt hur de här är, för jag har bara sett några få videor av dem. Jag har aldrig så här öppnat dem i verkligheten, så att vi får se. Här är de. Gud, alltså. Så himla fina. Alltså, de här är så himla stora. Det är en grej. Gud. Okej, vi börjar med att ta ut allting, och sen öppnar vi. Samma sak, samma prat hör vi varje gång. Okej, här är allting. Alltså, jag vet inte om det är Shopkins i de här. Nu är det verkligen. Ja, det är det. Oh my god. Gud vad sjukt. Det här är helt nytt för mig. Men nu ska vi bara försöka para ihop de här två. Eller vänta, den här och någon till. Ser ni ens? Den var... det var blind bags. Men vad är den andra egentligen? Jag tror att det var den här. Jag är inte säker. Det kanske var... ja, jag tror det. Men sen ska vi bara försöka para ihop dem. Den här fick jag först. Och den kommer den här, tror jag. Lite osäker, men jag tror att det var så. Jag börjar bara med att para ihop de här lite. Se all den kärlek omkring oss som brinner. Vilken hade den här? Alltså jag har redan glömt. Jag tror att den hörde till den här. Ja, den står gjort. Och den här hörde till den, helt klart. Det ser man ju på den. Och den här, nu frågar jag om de här två. Den här, det här är väl så pasta väl, eller? Det ser ut som att den har en sån hatt som pasta, men... det här då liksom. Ah, okej, okay. De här är faktiskt osäker. Nej, den här är ju en bild på sig själv där. Ja, och den här bilden här. Gud vad bra det är alltså. Så att så här är det. Gud förlåt, nu ser jag inte när jag ser. Men jag ser. Men ja, så att så här tror jag att det ska vara. Och då har vi alltså den första och det är den här. Alltså kolla vad gullig ni är. Och den här är mycket mer verkligen riktiga Shopkins. För den är en helt annan så här. Gud, går den här att ta av? Men nej, jag trodde nästan det. Eller vänta, gör det. Jag vågar inte förstöra den. Nej, tror inte det. Men alltså den här är helt annan så här, vad ska man säga? Typ av Shopkins. Alltså den är verkligen så himla cool för att den är så här locket i helt annorlunda stil. Den är alltså alltid bara så annorlunda. Alltså den är så himla cool alltså. Himla fin. Så nu har vi den här till. Och det är alltså en, vad är det här egentligen? Någon drink. Jag kommer inte ihåg vad det är för någon smoothie drink kanske, jag vet inte. Men jag tror att den här går att öppna. Vi testar. Ja, den gick att öppna, men det var ingenting i. Jag trodde nästan att det skulle vara någon blind bag i, men nej, det var inte. Så att, ja, så här ser den ut. Jättegullig, och då kanske det är med att man ska lägga den här i, för den gick ändå öppna så att lägga den så länge. Och sen så har vi den här Shopkinsen, jättegullig. En klubba, väldigt rosa. För det var en klubba, men fin. Och sen har vi den här och mackor typ, som ni ser. Och den här till, vilket också typ är mackor. Jag vet inte riktigt var det är någonting. Någon sorts marmelad kanske på mackorna. Sen har vi den här. Och jag vet inte riktigt vad det här är. Men det är nog mackor till marmeladen som den matchar liksom till. Det här är väl någon sorts jordnötssmör kanske. Och så öppnar man här. Och jag vet inte vad det finns för i någon
någonting här, men vi kan kolla. Det är någonting väldigt, väldigt litet här i. Jag vet verkligen inte vad det är. Oh shit, vad litet. Det är en liten Shopkins, vänta. Har en till. Nej, det är bara en. Okej, det var alltså en sån här liten Shopkins. Alltså kolla vad liten. Aldrig haft en sån här liten Shopkins, tror jag. Eller jo, det har jag. Jag har ett ägg som är så litet. Typ. Men annars har jag typ aldrig haft någonting som är så litet. Kolla, vänta. Det matchar. Det är som att det är ens barn eller någonting. Kolla vad gullig. Åh, gulliga. I den här då. Och sen så har vi den här. Eller de här. Här är alltså någon sorts toaborste. Eller toalettrulle kanske. Gud. Ja, det är det. Det är toalettrulle med någon sån här... Vad heter det här? Den som man gör så här med vattnet i. Eller nu har... Vad heter det? Som man gör i handfatet, ni vet. Jag vet inte vad det heter just nu. Mopp eller nej, vad heter det? Okej, jag kommer inte ihåg vad det heter. Men jag hoppas ni förstår vad jag menar i alla fall. Och en sån här grej till. Och vi kan kolla om det finns något i den här. Det fanns det. Kan det vara någon shopping kanske? Ja! Här har vi en jättegullig bajskorv. Åh gud, en bajskorv. Gud vad gullig. En bajskorvskorvshopkins, det passar ju till den här. Som toalettrull och bajskorv. Kolla vad söta. Gud vad gulliga. Så det var dem. Jag vet inte riktigt vad det här skulle föreställa. Kanske någon sorts papperskorv, jag vet inte. Ingen toalett i alla fall, men... Ja, och sen så har vi... pastan. Och det här är då spaghetti antagligen. Så jättegullig förpackning verkligen. Så himla gullig. Och sen så har vi de här två blindbagsarna. Och här kan man ändå vara helt säker på att det finns en shoppings förhoppningsvis. För det är ändå blindbags. De här fick jag bara till. Så att vi börjar att öppna. Vilket ska vi börja med den här. Och här är jättegullig broccoli på. Gud vad söt den är alltså. Måste bara zooma in. Kolla vad söt. Sportbroccoli. Okej, så nu börjar jag. Får vi se om det finns någon broccoli här inne kanske. Eller gud, hur öppnar man den här ens? Så. Åh, det var en broccoli, eller? Ja, typ. En lila glittrig, gud vad fin. Kolla vad söt. Och så har vi det andra paketet med en sorts vattenmelon på, tror jag. Eller vattenmeloner på. Så att kanske fick någon sorts frukt eller melon här inne antagligen. En vattenmelon. Gud vad söt, den har glasögon på sig. Jag har faktiskt två stycken Shopkins vattenmeloner. En som typ ser ut så här fast är glittrig och inte har några glasögon. Och en annan som är gul. Så att nu fick den en till i familjen här. Jättesöt. Alltså aldrig haft någon Shopkins, eller gjorde jag visst med glasögon, men aldrig haft någon som är vattenmelon med glasögon. Så att ja, det var alltså det jag fick. Väldigt överraskande. Jag har ju aldrig gjort det här förut, eller jag har aldrig öppnat just de här sorts Shopkinsarna, så att det kändes väldigt roligt att öppna nya Shopkinsarna. Jag vet inte, jag kanske kommer stöpa det någon tillgång, men ja, för de var ju ganska roliga. Men det var lite fruskigt att man inte fick någonting heller, för man tror ju det. Jag bara trodde att jag fick något här, men det var ju den här Shopkinsen som jag fick, alltså jag fick inte den här inifrån. Här fick jag inte heller någonting, vilket var lite så här konstigt. Jag har faktiskt inte ens öppnat så jag ska göra det. Jag vet inte om det är någonting här, men det är så lurigt. Men jag... Här är också lappen på alla man kan få. Gud, det var ju verkligen jättemånga. Ja. Men här var alla tillbehör man fick i alla fall. Och här är alla Shopkins som jag tänkte visa nu. Det var faktiskt väldigt, väldigt fina Shopkins. Och jag har ju ingen av de här som jag aldrig öppnat det här paketet. Väldigt alltså väldigt speciella. Man märker att de har utvecklats typ. Alltså de är en helt annan säsong. Så att ja. Och min favorit, om jag ska ta den som min favorit, är nog den här faktiskt. För att jag tyckte den har så himla fina färger och det här locket ser så äkta ut. Alltså allting är bara så fint och det ser så god ut också. Eller typ den här vattenmelonen eller den här. Så de här tre skulle nog vara mina favoriter. Och den här, men gud, nu vet jag bara ta alla, jag ska ju bara ta en. Men de här tre är nog en av mina favoriter. Det var faktiskt jättekul att öppna dem, även fast man blev typ lite lurad eftersom man inte visste om det fanns Shopkins i alla
de där grejerna eller inte. Och det känns också lite ovant att öppna liksom såna förpackningar, fast också rätt kul för det känns mer verkligt på något sätt. Jag vet inte. Men ja, i alla fall, vi får se om jag köper någon mer sån. Om ni tyckte om den här videon eller tyckte det var kul att se mig öppna de här shopkinserna, kan ni tumma upp den så jag vet att ni tycker om den, så jag kan göra en till ifall jag skulle köpa några fler shopkins. Det var den här videon. Så tack så jättemycket för att ni kollade.